sjukt. Ja, det passar det. Vilken väl vi fick på det. Det var 20. Det är jävla. Ja, vi är alltid där. Ja. Ja. Vad sa du? Jag tror du skulle ta en närbild på huvudet. Vad gör du nu då? Ska du spela in en film? Nu är det så här, Benny, att för att klara det här med filminspelning så ska vi naturligtvis diskutera med arvodet först. Skippa det. Eller är det så? Det kostar minst 500 spänn. Ja, det är en minutpris. Här kommer det 2 till dem. Har du fått en kamera gratis? Ja. Eftersom du har råd att använda den. Framförallt så har han en sponsor i elbolagen att ladda batteriet. Ja, det har jag det också. Han får vara om sig kring sig. Nej, men här. Ja. Ja, jag har sådana användning ibland. Och då... Var det du? Ja. Jag sa det, har inte tid. Det är samma. Jag tyckte på honom som bästa. Ja.